Alltså vad fan gör jag här? Nu hamnar jag i Båstad och det är helt fel. Jag skulle till frisören så hamnar jag här. Alltså jag skulle till frisören idag och fixa extension, så vad tror ni inte händer? Jo, jag kutar som fan, springer med andan i halsen, hoppar på fel tåg, hamnar här. Kom in taxi. Yes, äntligen. Hej, Emily. Jaja. Yes, tack. Tjena guys, vi bara ser, lyckades hitta en taxi här nu. Som jag kommer betala bra för. Så tack så jättemycket. Jag vill bara säga att jag är på väg nu. Så jag lyckas komma iväg i alla fall till slut. Just det, att sitta status vid en dator. Det var döda. Det var inte alls bra. Inte på den blonde. Nej. För jag gillar ju hur det, alltså hur det är. Alltså hur det... Det här var fint hår jag har. Hon fixar jättefint att ha till mig nu. Hon håller på att locka det. Kolla så fint. Kolla locka. Du är superduktig. Okay. Wow, fint. Så, vad fan, pappa sa liksom när jag höll på. Jag fick sätta upp på högtalaren för jag hörde inte. Och så där, jag hade inte tänkt som bara. Så tog han den och så, vad hade han en sån? You can see in her eyes. Slutan. Då var man här. Jag är på väg hem nu. Hoppas att det är bra med. Nu sitter jag egentligen på tåget på väg hem. Och fy fan vad jobbigt det var. Hittade ens rätt. Jag hittade inte ens tåget. Fan. Jag har inte åkt tåg på 4 år. Alltså det är så sjukt. Det är så pinsamt alltså. Jag hittade nästan. Jag hittar inte ens till spåret. Jag har gått där som en jävla kärring på typ 80 år. Och jag blir helt anförd när jag går alla trapporna. Det känns som man är i Stockholm, men nu är det Ängelholm. Ja, ta nu. Leverantörskompaniet.